Fin Jonas! Snyggt! Så jävla snyggt. Kimasta. Egon med segertåget. Det är tungt. Kom igen Jonas! Alla, andra. Bra Jonas! Bra! Allan, gå för dagen. Andra passning. Anders får stryk. Allting kan hända tror jag. Ja, det ska mycket till innan han hämtar upp dig. Det var det matchen 5 minuter och det är 5 minuter lång tid att ligga så här. Men Jonas är van vid att vi kör ju 10 minuter. Ja, i och för sig. Ja. Ja. Så detta blir nog inte mycket av en match. Det har gått 1,5 minuter däremot. Ja. 1,5 minuter gått. Hur ska han kunna hämta upp det där? 2 pengar då. Nej, hur ska han grundregeln kan kunna hämta upp det? Men lägger man under Jonas så är det fan tungt. Ja, det är klart. Jag har inte upp det. Håll på skon Jonas! Fan, du får pröva. Nej, båda med. Nej, det ser ut som det tar gång. Du måste öppna alla punkter. Den är igång idag. Ja, skitbra! Vart vi jobbar?